God eftermiddag, töser och pågar. Detta är Björn Strid från The Night Flight Orchestra som rapporterar lite här. Jag har en liten påminnelse till er. Det är ju faktiskt så att vi ska ha ett release party för vår nya platta Skyline Whispers på Tivoli nästa lördag den 13. Med oss har vi Riot Horse och Soul Weeper, så det missar ni inte. Alla ni som sitter och trycker i tälten på Sweden Rock just nu, ni får samla ihop er så ses vi nästa lördag då. Ha det gott, skål på er!